Okej, dags att återkomma från paus och nu är det från vit tavla till Emacs. Så först tänkte jag nämna ett par saker som var frågor precis i chatten på slutet där. Den ena frågan var, finns det bara ändligt många funktioner som är homomorfier från Nattibool? Och jag skulle hävda att nej, det finns nog oändligt många. Jag har inte räknat upp dem här, men det kanske kan vara ganska bra övning att försöka tänka efter. Om du gör, liksom, från enklaste änden är ju att man kan tänka sig, okej, de två enklaste funktionerna är de konstanta funktionerna som alltid är false och alltid är true. Och så kan man testa, okej, är homomorfiegenskapen uppfylld? Och det visar sig att den uppfylls mer eller mindre trivialt då, eftersom det finns bara ett värde att ta av i den här mängden. Så att den här tabellen man fyller i blir en ruta som är intressant. Nästa fråga är, okej, om man tar en funktion som är konstant överallt utom i ett enda heltal. Alltså en funktion som överallt ger false, men för ett visst heltal ger den true. Så kan man testa där, okej, kan jag hitta en operator som uppfyller den? Och det tror jag också är rätt enkelt. Och det betyder ju egentligen att det finns oändligt många sådana funktioner, för du kan välja vilket sådant heltal du vill och skicka. Men jag har inte testat om det verkligen fungerar, för det kan hända att det faller på något specialfall någonstans. Men jag tror att det här fallet vi pratade om, udda, att den är lite grann av ett sådant exempel. Att man har valt något visst heltal och sen resten av talen bestäms av det första man har valt. I alla fall, det var ena frågan. Sen var det en fråga på chatten som var bara till mig. Och det var det här ja, om man nu har hittat att det finns en operator och så har man bara en tabell över lite olika värden. Vad ska man kalla den funktionen? Och att det råkade vara XOR i det här fallet. Att det är XOR, det kan ju vara bra att känna igen det så att man kan använda den intuitionen och det namnet om det finns ett etablerat namn. Generellt sett så har vi ju sagt i den här kursen att variabelnamn och funktionsnamn kan ju bytas ut, man kan definiera om dem, det borde gå att använda andra namn. Men samtidigt har vi också sagt att det är viktigt med att ha en adekvat notation för matematiska kalkyler. Om man till exempel har ett namn på en funktion som är 28 tecken långt så kommer man knappast att vilja räkna algebra med den på papper, för det blir jättejobbigt att skriva. Å andra sidan, om man har bara en bokstav så kanske man till slut förvirrar ihop sig och säger att K är både en funktion och en konstant någonstans och så. Så att man får vara lite försiktig. Det är också väldigt smidigt att när man har en tvåargumentsfunktion, att ofta kan man använda den funktionen som en infixoperator, alltså kalla den för plus eller kryss eller något liknande. Men även där är det lite grann ja, det är en trade-off, för efter ett tag så får man liksom slut på operatorer och så måste man gå in på Unicode och så får man kanske svårlästa saker och så. Så att, ja. I alla fall, till Haskell. Så det första jag har skrivit här är en liten funktion H2 som är tänkt att vara en approximation av predikatet i Haskell. Så den tar tre argument, F, plus och gånger. Notera att här är plus inte någon fördefinierad funktion plus, utan det är bara namnet på den funktion som är andra argument till H2. Motsvarande den här stjärnan är bara ett namn på ett argument, andra argumentet. Och sen lika med, och det borde stå for all här. Men for all är inte någonting som vi har syntax för i Haskell. Så istället för for all så väljer jag att definiera en funktion som tar x och y. Och som jag har skrivit en liten bit ner här, det borde stå for all x, for all y, men då kan jag säga att det jag definierar i Haskell har x och y som argument, så från det kan jag lätt definiera predikatet. Och orsaken att jag definierar det här är huvudsakligen för att kunna titta på typen. Så vad är det för typ vi har egentligen? Så det här är den typen som funktionen H2 har. Så den först intressant att notera, som vi kanske inte pratade om hittills i föreläsningen, så kräver den likhetstest på typen B. Så typen B här är alltså den typ som funktionen homomorfin landar i. Så likhetstestet är på saker som F kan applicera, som har applicerats på. Vi kvantifierar
över X och Y i typ A, men resultatet finns i typ B. Och nu kan man ju säga att okej, likhet är en trivial sak i matten, men efter att ha gett retur på alla utom en grupp igår så tror jag att ni alla kan hålla med om att likhet är inte trivialt. Hur man implementerar likhetstestet kan ha ganska långtgående konsekvenser när man ska implementera matematik. Så det är väl en viktig lärdom där då. Och i det här fallet så är det alltså likheten på typ B som är det intressanta. Så någonstans kan vi säga att det finns en gömd parameter till det här predikatet som är hur testar vi likhet? Och den gömda parametern synliggörs lite grann i Haskell-typsystemet här genom att se att det finns en krav på den typen B att vi kan testa den för likhet. I alla fall, så första argumentet är en funktion A till B, sen har vi A till A till A och B till B till B. Det var precis det som vi hade skrivit på alla slides och sånt, så det är inga konstigheter. Och resultatet här borde bli ett predikat, men istället så blir det en funktion som tar X och Y till en bool. Så det är liksom det närmaste vi kommer när vi inte har for all. Så om vi nu testar här och säger vad är typen på H2, ja då får vi ju ut den typen fast lite mindre lättläst kanske. Och vi kan applicera den H2 på olika saker. Vi kan prova att applicera den på odd. Ja, nu finns funktionen odd fördefinierad. Om vi kollar vad odd är så står det att för en heltalstyp A så går den från A till bool. Så om man nu vill vara lite mer specifik och säga att den här går från integer till bool, så kan man ju då få lite hjälp med att se att aha, okej, okay, då förväntas i H2 en operator på heltal, en operator på bool och sen ska den kvantifiera över två heltal. Så att H2 av odd, addition och ja, nu är det så att XOR behöver jag definiera själv. Så om jag skriver XOR här så måste jag importera den från något lämpligt ställe. Men vi kan väl säga bara för enkelhets skull att ja, vi gör så här, vi kan implementera XOR. Det kan vara ett nyttigt exempel. Så XOR, bool till bool till bool. Är det någon som har något bra förslag på hur vi kan implementera den? Något lika med. Ja, vi kan prova att skriva exakt så. Det kommer kanske inte bli helt rätt, men det är liksom. Jag förstår tanken. Om vi provar att läsa in det här så säger den att det var inte riktigt rätt typ. Det förväntas en enargumentsfunktion och så har den en tvargumentsfunktion. Men om vi lägger in argumenten X och Y och så lägger vi in argumenten här också. Så att när de två booleska värdena inte är lika, då funkar det. Så att nu har vi har kommit en bit på väg. Vi kan faktiskt genom att den har den här definitionen så kan vi välja att göra den lite kortare för det finns ju operatorn inte lika med i Haskell. Så att det där fungerar också. Okej, okay, så att H2 av odd plus och XOR är alltså inte ett predikat, men det är en funktion som testar om det för just de två talen uppfylls. Så att vi kan testa här. Vi kan faktiskt flytta över den här till andra sidan. MyTest är lika med detta. Så MyTest tar alltså två heltal. Vet du, jag ska göra så här. Type Z är lika med integer. Så. Z till Z till Z. Nej, till bool. Så den funktionen jag fått, myTest här, den testar om jag ger den två specifika tal X och Y så kollar den om den här lagen uppfylls för just dem. Egentligen borde man testa den för oändligt många, men jag kan i alla fall testa myTest på 0 och 1 eller ja, 0 och 0, 0 och 2, 1 och 2. Och så vidare. Och den noterar att den här ska alltså alltid ge sant. Det är inte så att det här är XOR-funktionen jag implementerat, utan den testar ifall om jag sätter XOR här, addition här, odd som F, ifall det blir lika resultat ut.
Så den här förväntas att alltid ge, vilket sätt två, vilka två tal jag än ger så ska den alltid ge true ut. Så förväntas vara ja, lambda x till lambda x och y till true. Och det kan vara nyttigt att testa, för då har man ju om man försöker bevisa att någon viss egenskap gäller och den visar sig att man hittar ett exempel när den inte gäller, då kan man ju förenkla sitt bevis i lite aning. Det kan vara bra att ha ett till test också, mytest 2. Det andra exemplet vi hade var isPrime. Ja, okej. Okay. Nu kommer jag inte implementera isPrime här. Vi kommer bara implementera en väldigt, väldigt liten delmängd av isPrime. Vi behövde 1, 2, 3, 4 och 5. True. För att hitta det motexemplet som vi hade förut. Oj, sorry. False och true. Och det här kan vi väl för säkerhets skull se att is prime av allt annat är error. I don't. Ja. Det ska så här. Ja, eats int. Frågan är då om is prime är en homomorfi från addition till. Ja, just det. Nu har vi sagt att den är inte från någon operator alls. Men för att kunna testa det så måste vi ange någon operator. Vi kan väl först testa om den fungerar med XOR där. Så låt se. My test 2 av 2 och 2 säger true. 2 och 3 säger false. Så att i alla fall exempel 2 och 3 bevisar att XOR inte är en lämplig operator för det. Och det beviset vi gjorde var ju smidigt, men om man inte vill göra ett bevis utan vill vara lite så här mer brute force, så är det faktiskt så att det finns inte så många funktioner av rätt typ. Så att det kan vara bra övning här. Räkna upp alla f eller op av typen b till b till b. Där. Type B är lika med bool. För om man testar det för alla och man för varje operator hittar något par av tal som den inte gäller, så har man motbevisat existensen på det sättet. Det här fungerar inte med en oändlig mängd. Men i alla fall, det kan vara smidigt att veta att vissa saker som hör till logiken kan man ändå göra den liksom brute force-versionen. Man kan testa dem i Haskell. Okej, det var en liten illustration av de här predikaten. Det här, ja, som sagt, påminner sig att i riktiga predikatet så är det två all-kvantorer. Och då är det för alla x och y som det ska gälla. Om vi nu försöker koppla lite grann till labb A1 så är ju en egenskap som man vill ska gälla är att eval av en union ska bli union på den semantiska sidan. Och motsvarande, om man skriver ut den här egenskapen H2, så det den säger är att för det här x och y ska syntaxträdet union x och y vara lika med union semantik av syntaxträdet eval av x och eval av y. Jag kanske ska nämna här har jag valt att inte ta med env bara för att det ska bli lite lättare att skriva på raden. I labben fanns ju en env som argument överallt här också. Men i alla fall, en evaluator för en union ska vara någon slags semantik och eval av x och eval av y. Den här är ju en del av definitionen av eval. Så att den här kan inte vara falsk. Den här uppfylls automatiskt. Så att den här är inte problemet med de flesta som har fått retur på labben. Utan man kan alltså implementera en eval som är en homomorfi och ändå få ett resultat som inte man förväntar. Utan det som normalt sett har varit problem för er har ju varit att union inte har varit kommutativ. Det vill säga att man vill att eval av union x, y
ska vara lika med eval av union yx. Så att den här, den första egenskapen gäller så att säga automatiskt. Eftersom det här är definitionen av era funktioner. De förutom dubbellikhetstecknet så är ju den definierad som en rekursivt anrop till x och y här. Men kommutativitet etc. som till exempel den här måste man jobba för. Så att det här är en liten påminnelse eller notering då att vi har sett en massa homomorfier. Alla eval som vi har definierat i kursen är homomorfier. Men det betyder inte att de är korrekta nödvändigtvis. Den homomorfi är de bara genom att man har definierat dem så här rekursivt med ett rekursivt anrop till eval x på höger sidan från en binär operator till en annan binär operator. Men det kan vara så att man har gjort fel implementation av operatorn ändå. Så att någonting är en homomorfi betyder inte att nödvändigtvis är korrekt. Ja. Just det, och de exempel, nu hade jag inte det på whiteboard, utan de exempel som har varit i programmeringen så har jag haft det typiska exemplet, en eval från A till B, där A är syntax, B är semantik, plusset är någon slags syntaktisk operator som till exempel union som jag skrev det ovanför, och stjärnan är någon slags semantisk operator, någon funktion som arbetar på domänen B då. Och jag tänkte ta några sådana exempelfunktioner här och implementera under resten av den här föreläsningen. Och då behöver jag någon slags datatyp att jobba på. Och här har vi då en av favoriterna i repris. Addition, multiplikation och konstanter. Jag kallar det för integer expression, heltalsuttryck, IE. Och en sak som jag nu inte riktigt syns jättebra här, jag får byta rad. Specifikation av en eval-funktion. Nu har jag flera eval här i scope, så jag kallar den för Eva istället. Så Eva ska översätta konstruerare add till addition och konstruerare mull till multiplikation. Och jag kommer att börja med att använda semantiska typen i för integer här. Det kanske borde stå z istället. Men nu har jag råkat skriva i. Så att Eva, vi tar ner den där lite grann så vi inte blir distraherade. Eva ska alltså vara en funktion från ett syntaxträd till i. Och jag vill att den ska vara en homomorfi. Från adds-konstrueraren till plus. Så det är bara att sätta igång. Den ska ta add av x och y till. Ja, om det här ska gälla som det stod här med plus så måste det stå på högersidan Eva av x plus Eva av y. Och redan där, om jag definierar Eva på det sättet, så är den här lagen uppfylld. Då gäller H2 av Eva, add och plus. Så att det som kanske såg abstrakt och matematiskt ut på slidesen i förra halvan av föreläsningen är en väldigt naturligt sätt att skriva rekursiva funktioner från ett syntaxträd till en semantik. Och snarlikt då, om jag nu vill ha multiplikation istället, den skulle specificeras av att den multiplikationen ska översättas till gånger. Och så måste vi ha någonting att göra med konstanterna också. Kon C. Har ni något förslag på vad vi ska översätta en konstant till? Vi kan översätta den till C här. Så det betyder då att vi tar det heltal vi har som är inbäddat i ett syntaxträd och vi returnerar det heltalet eftersom vi har valt den typen här. Vi skulle kunna skriva C plus 1 eller C gånger 2 eller C upp till 5. Men det kanske känns mer naturligt att skriva C där. Så låt oss se hur långt vi har kommit.
Vi har nu en funktion Eva och vi kanske vill ha några värden att applicera Eva på. Jag vet inte riktigt vad som hände, men jag tror att jag har några testvärden en bit ner här. Jag kan flytta upp dem så länge. Så E1, E2, E3 och E4 har alla typen IE. Okej, så om jag nu provar Eva på E1 så får jag tillbaka 1, inte helt förvånande. Det här är 2, det här är 3 och det här är då 9. Och som du ser här, syntaxträd, eller om man skulle skriva det mer matematiskt, så är det här multiplikationen av en addition av E1 och E2 och E1 och E2 igen. Okej. Det här jag nämnde att man kan göra andra saker med C, med konstruerande, det är ju att man skulle kunna peta i en annan funktion. Och det kommer vi att se exempel på längre ner. Som sagt, det här med kvadrera eller multiplicera med 2. Och om man gör det så är det ett ganska snyggt mönster. För att notera att vi översätter add till plus, mul till gånger och kon till, ja, id i nuläget. Nu står det ju liksom implicit identitetsfunktionen applicerat på C. Men vi skulle kunna applicera någon annan funktion och det kommer vi att se exempel på strax. Så om vi nu säger att vi istället för att ha id här vill ha en generell funktion. Jag ska se bara skjuta ner dem där. Så har jag sagt att steg 2 det jag vill göra på livekodningen här är att vi vill ha tre parametrar, i det här fallet plus, gånger och id. Och jag vill skriva en Eva som ett resultat av att applicera E2 på tre stycken parametrar generellt sett. Så att om jag någon gång skulle vilja ha en annan returtyp på Eva, en heltal, kanske double, då är det ett annat plus jag ska skicka in. Så då första steget här är att jag säger okej, låt oss vara väldigt generella. Faktum är att jag ska byta namn här på A till B. Så notera att den här funktionen Eva nu kommer att ha typen IE till B. Om jag specialiserar den sen. I slutändan här längst bort så står det IE till B. Så jag tänker mig nu att B ska vara resultattypen. Och I är syntaxen och B är semantiken. Det ska vara en homomorfi från syntax till någon slags semantik. Men jag har gjort den helt generell. Jag har sagt att plus, eller ja, faktum är att det är lättare att inte skriva de här operatorerna på det sättet. Jag skriver add, mull och kon. Jag tar alla de tre funktionerna som argument. Och så säger jag att då ska jag få funktionen Eva. Och Eva här är bara ett lokalt namn. Så jag måste definiera den. Where Eva. Ja, jag kan börja med att säga error. Hej. För jag vill nämligen först se att jag har liksom syntaktiskt och typmässigt korrekt. Vi har alltså en funktion Eva 2. Som om vi applicerar Eva 2 på plus, gånger och id, så får jag precis den typen IE till integer som jag hade tidigare. Så att jag kan specialisera den här funktionen till det fallet. Men jag vill nu kunna skriva den så att jag kan använda vilken add, vilken mull och vilken kon som helst. Inte bara plus, gånger och id. Det trevliga är att jag kan återanvända definitionen rätt mycket. Så att här ska jag ta add x, y och säga att det är add av Eva x och Eva y. Notera att det här är den lokala definitionen av Eva. Så jag säger alltså Eva 2 av tre argument är en funktion Eva där och så ger jag de olika fallen. Och här anropar den rekursivt samma Eva som är definierad här. Så i det här syntaxträdet med add och mull och så vidare så kommer jag så småningom att trampa mig neråt tills jag kommer till basfall.
ska då ja, kanske få lite för mycket kopierat. Mull, x och y ska använda mull. Och con c ska använda con på c. Och det kanske man tycker att det finns någonting som inte passar i mönstret här. Här står det c, det står inte Eva c. Är det någon som har något tips på varför det inte står Eva c där? Och problemet är ju typen då att Eva här har typen IE till B. Ja, nu kan jag inte bara skriva så. Men värdet C är en konstant av typen integer. Jag kan skriva Z bara, för det är I hade jag förkortat det senast. Så Z av typen I, den har inte IE. Så jag kan inte anropa Eva rekursivt. Så dess mönstret är varje gång datatypen, som jag kan visa också samtidigt, data där. Varje gång datatypen har ett rekursivt anrop till IE, så har jag här också ett rekursivt anrop till Eva. För att översätta det syntaxträdet till ett semantiskt värde av typ B, som jag sen kan addera, multiplicera. Ja, och så i basfallet, om jag inte har ett rekursivt värde, så applicerar jag funktionen con. Låt se nu om... Nu, jag hävdade att den här funktionen Eva 2 skulle vara användbar på samma sätt som den förra Eva. Så låt oss nu... Ja, vi kan anropa den. Det här är alltså en funktion som i sin tur tar ett syntaxträd, till exempel E1 eller E2 eller E3. Eller E4. Så Eva 2 är alltså en högre ordningens funktion som givet tre stycken funktioner skapar den föregående Eva-funktionen. Den här brukar ofta kallas för en fold på engelska. Jag antar att det skulle bli någon slags vikning. Jag har aldrig hört det översättas till svenska riktigt. Men det är alltså en rekursiv funktion som använder samma struktur som en rekursiv datatypsdeklaration. Så jag tror jag avstår från att kalla den för vikning här. Jag kallar den för en fold helt enkelt. Så den liksom viker ihop syntaxträdet tills det blir bara ett heltal av det. Men nu när vi har Eva 2, vi vet då specialfallet att vi kan definiera den förra Eva, trim kan vi säga, av samma typ, E till I. Den kan vi definiera som Eva 2 av plus gånger och id. Men vi kan också definiera Eva hej, som är lite ute och cyklar, av Eva 2 av multiplikation, addition och 1 plus. Då kan vi se vad gör Eva hej med vårt syntaxträd E1. Oj. Jag har inte laddat in den än. Jag har inte sparat den än heller. Aha, multiple declarations. Jag har gett Eva prim någonstans längre ner i filen redan. Eva prim. Ja, jag tar bort den. Så. Reverse Eva. Ursäkta att det blir lite hoppigt ibland. Så, nu då. Eva hej. Ja, E1, om vi kommer ihåg det, var kon 1. Och Eva hej, den lägger till 1 till alla konstanter. Så att E1 blir 1, E2 blir 2. E3 som var addition av kon 1, kon 2. Nu ska vi se. Eva hej av E2. Och Eva hej av E3. Så nu har vi alltså först lagt till 1 på ettan och fått 2. Lagt till 1 på tvåan och fått 3. Och sen multiplicerat dem eftersom det står på addkonstruerande står att vi ska multiplicera. Så nu är det förstås inte tänkt att man ska plötsligt byta ut alla plus mot gånger. Men det visar i alla fall
Att det finns en viss frihet under ansvar här. EVA 2 kan göra lite vad den vill. Vi kan skicka in funktioner som gör fullständigt galenskaper. Men vi kan också skicka in nyttiga, bra saker. En intressant exempel, som det här är kanske ett dåligt exempel, men EVA ID kan jag kalla den. Det är att om vi byter ut, man kan tänka sig det här som att man byter ut konstruerare mot konstruerare. Som ni noterar här så den vanliga EVA prim, jag flyttar ner den här lite grann för att inte ha det i vägen. Den byter alltså ut ordet add, konstruerar en add mot plus, mull mot gånger och så vidare. Så vad händer om jag byter ut add mot add, mull mot mull och kon mot kon? Någon som har något förslag? Ja, som man ser då, om den byter ut varje konstruerare mot sig själv så blir det inget resultat. Alltså går från syntaxträd till syntaxträd och den sätter tillbaka precis samma saker. Sen är det ju en ganska ineffektiv identitetsfunktion för den verkligen går igenom trädet, plockar isär det och bygger upp det igen. Det är en så kallad deep copy som finns i många språk. Så att man kanske vill kalla den för det istället. Eva di copy. Men det visar i alla fall på kraften i det här, att man kan verkligen göra på något sätt allting mellan syntax och semantik, inte bara antingen syntax eller semantik. Så låt oss se om vi har något exempel på som liknar det vi pratade om i föreläsningen, nämligen det här med udda och jämna tal. Så kan vi göra, nu tar jag omväxlar då, så istället för odd så kör vi even. Kan jag implementera en funktion som räknar ut om ett visst syntaxträd representerar ett udda eller ett jämnt tal? Och vi vet ju att vi skulle kunna göra så här. Vi skulle kunna säga EVA 2 av plus gånger och id och sen kolla even. Kanske kallar det här för IE som är integer expression. Det här är ett sätt att först beräkna ett tal från EVA, med hjälp av EVA 2 och sen komma fram till om den är udda eller jämn. Men om vi tänker oss att det här syntaxträdet är väldigt stort så är det kanske onödigt komplicerat. Det kan till och med vara så att vi har en representation av ett tal som inte vi kan representera i datorn. Integer i och för sig klarar ganska stora tal, men om vi har väldigt, väldigt, väldigt massa multiplikationer så kanske vi får ett enormt stort tal. Om vi först ska beräkna det talet och sen kolla om det var udda eller jämnt är det lite grann slöseri med resurser. Så vi vill implementera den här foo fast utan att räkna ut svaret. Och det är precis det som är tanken med homomorfier. Så om vi kan hitta en even add, en even mull och en even con så kan vi byta ut add mot even add, mull mot even mull och con mot even con och hela tiden lokalt beräkna booleska uttryck. Så att om det står en multiplikation av 17 miljarder någonting, någonting, någonting med någonting annat stort så kommer den första att beräknas till ett bool och den andra till ett bool och sen bara kombinerar vi de booleska värdena. Så låt oss se om vi kan fixa detta. Kan vi hitta even add, even mull och even con så att det här gäller? Det vill säga först bra kolla dess typer. De ska alltså bara kombinera booleska uttryck och förutom even con så måste jag göra om ett integer till en bool. Så här har jag bara satt dem till error för att börja med. Så låt oss ta den här första funktionen och försöka implementera den. Så even add av x och y. Så notera att x och y är redan bool. Och de representerar,
om det vänstra och det högra delträdet i vårt uttryck är jämna. Och nu vill vi avgöra om hela talet är jämnt. Så hur beräknar vi? Vad ska det stå för operation här för att komma fram till om additionen av två jämna tal eller två, ja, jämnheten, hur ska vi kombinera jämnheten? Modulo lika med noll. Ja, alltså notera först då, vi kan säga här var. Så den får alltså den här typen av argument. Den får inte heltal. Den bara får booleans. Så modulo 2, eller ja, det är inte riktigt det vi har i vår hand. Utan vi har två resultat, till exempel false-false, som säger att x och y båda är udda. Om båda är udda, vad är summan då? Jag tror de flesta egentligen kan det, även om de inte skriver i chatten. Så att två udda tal blir jämnt. Så even är true ifall de två argumenten är false och false. Så det är kanske onödigt att skriva lokalt här, men jag kommer att förenkla bort den sen. Så om vi har false true och så vidare, om vi har true false. Och sen har vi true, true, false. Så det här var addition av två udda tal. Här har vi ett udda och ett jämnt. Blir resultatet true eller false? False. Ja, false. Så här var det då udda plus udda lika med jämnt. Och här var det då udda plus jämn lika med udda. Och fortsätter man på det sättet så får vi då false även här och vi får true här om vi adderar två jämna tal. Så det är operatorn som vi ska använda. Så notera att vi har helt i den här EVA 2 så har vi gjort ett rekursivt anrop och gjort om hela syntaxträdet till bara en bool som talar om det är udda eller jämnt. Och det är bara den informationen vi har. Så är det någon som kan känna igen den här booleska funktionen så att vi kan skriva det lite kortare. Det borde stå bar xy här eller så kan det stå even lika med bar. Likhetstest, ja precis. Så vi kan faktiskt skriva här even add lika med lika med. lika med parenteser. Så att första argumentet i EVA 2 här, det man ska göra ifall man har kollat om de två argumenten är udda eller jämna för att avgöra om summan är udda eller jämn, det är att bara testa om de är lika. Det är liksom, om de är lika jämna båda två så blir resultatet jämnt. Om de är olika jämna så blir det udda. Okej, even mull var nästa. Någon som har något förslag här? Vad even mull kan göra? Vi har alltså två tal, x och y. Rättare sagt, vi har två jämnheter, till exempel udda och udda. Vi vet inget mer av talen, bara vi vet att de två var udda. Är resultatet jämnt eller udda då? Vi har alltså fallet här udda gånger udda lika med.
tror det måste vara någon som kan ge en gissning här. Udda gånger udda lika med udda, ja. Det betyder att false gånger false är lika med false. Och i alla de andra fallen faktiskt, ja, det kan vi kan göra så här. Om inte båda är udda, det vill säga vad som helst, då är det true. Annars lika med jämn. Alltså om inte båda talen är udda, om ett av dem är jämnt eller båda jämna så är resultatet jämnt. Och det betyder ju också att det här är sant, men vi kan ge en kortare beskrivning av den. Vilken logisk operator är det som avgör, som är false i det här fallet och alltid annars true? Ja. Det är alltså logiskt OR. Det räcker att ett av talen är jämnt för att produkten ska bli jämn. Okej, och slutligen det här modulo lika med noll. Den kan vi återanvända här nere. För här är vi faktiskt en konstant C. Och vi ska avgöra om den är udda eller jämn. Och då kan vi så göra då, vad var den här? Om noll är lika med C. Ja, man skriver mod C2. Alltså räkna ut resten vid division med 2. Kolla om den är 0. Om den är lika med 0, då är talet jämnt. Annars är det udda. Och med de tre definitionerna, nu ska vi se vad vi har even con. Jag hade even con på ett tillställe någonstans. Nej, okej. Bra. Då borde det vara så att min funktion som jag definierat, den här even IE till bool, att den ska kunna testa då om mina syntaxträd som jag hade E1, E2, E3, E4, att kunna testa om de är udda eller jämna. Så even IE av E1, E2, E3 och E4. Så det här är 3, vilket är udda. Det här är 3 gånger 3, vilket är udda. Så det är false på de här fallen. Och notera att även om det här kanske är en trivial funktion så finns det är på något sätt en algebraisk förenkling som vi gör här. Det faktum att vi kan skriva even IE som en homomorfi, kanske kan skriva det som några ord här. Even IE är ja, lite kortare. H2, even IE, add och sen even add. Och samma sak från mull till even mull. Och ja, här blir det inte riktigt samma sak. Det blir H0 av even IE från con C till even con C. Men i alla fall, det finns egenskaper som even IE har som är smidiga för att de gör att vi kan beräkna udda, alltså jämnheten hos ett tal, ett syntaxträd, lokalt, från botten och upp. Och hela tiden när vi beräknar det, från ett syntaxträd som kan vara miljoner noder, så är det hela tiden i varje syntaxträd beräknas det till en enda boolean som är resultatet av kanske två lövs booleans. Så vi får alltså en potentiellt sett då avsevärt effektivare funktion som inte behöver gå emellan och räkna ut några stora heltal. Och notera att tyvärr kan vi då inte använda den tekniken för att testa om ett tal är primtal, för isPrime var inte en homomorfi på det här sättet. Så där blir vi tvungna att använda andra tekniker. Men när man har en homomorfi som
uppfyller egenskaperna hos de här operatorerna. Då kan man alltså göra en rekursivt beräknad funktion som gör att man slipper först beräkna ett resultat och sen anropa even på toppnivån. Man kan göra det lokalt hela vägen upp. Step 3 och 2b och så vidare får vi ta på imorgon. Ja, det ska jag nämna att föreläsningen på torsdag är inte på torsdag utan på onsdag den här veckan om jag minns rätt. Det var ett undantag på grund av att det krockade med någonting. Kolla i time edit om ni är osäkra. Okej, tack för mig.